I det platta landskapet vid Vätterns östra strand reser sig ett berg som trots sin storlek rymmer en imponerande variation av natur. Följ med på en 2-dagars vandring genom lummiga ädellövskogar, dramatiska höjder och längs Vätterns branter. Välkommen till Scandinavian Wilderness och en vandring i Omberg. Den här gången har jag tagit mig till Omberg, ett område jag har hört ganska mycket om, men det är första gången jag är här. Så det ska bli kul att utforska det här området och se vad det har att erbjuda. Min vandring i Omberg börjar vid Gässatorgets parkering. Härifrån ska jag under 2 dagar utforska den södra delen av Ombergs ekopark. Ett populärt område känt för sin dramatiska och rika natur. Planen är att följa 2 av områdets vandringsleder. Först ger jag mig ut på Ellen Keys led innan jag längre fram viker av och fortsätter längs 11-rumsleden. Tillsammans bildar de en lagom stor rundslinga som tar mig igenom några av Ombergs mest natursköna delar. Med en övernattning ungefär halvvägs blir det en lugn 2-dagars vandring där fokus ligger på att upptäcka landskapet och njuta av naturen längs vägen. Det går ändå ganska stadigt uppför. Så man blev snabbt svettig. Och egentligen är det ganska varmt ute. Det är Sveriges nationaldag idag. Och faktiskt ganska fint väder. Bättre än vad jag trodde. Vandringen börjar med en ganska brant stigning, vilket egentligen inte är så förvånande. Omberg är ett kuperat landskap och den här leden tar mig upp mot Gässan, bergets högsta punkt på 264 meter över havet. Här uppe finns ett utkikstorn där man kan blicka ut över Vättern och Östgötaslätten. Från toppen blir det tydligt hur Omberg reser sig som en kontrast i det annars flacka landskapet. Det där var alltså den högsta punkten här på Omberg, vilket betyder att det nu går ner för. Och om inte allt för lång tid så kommer vi komma till en bokskog. Och det ser jag mycket fram emot. Det verkar vara väldigt bra skyltat och välmarkerade leder och breda stigar att gå på. Så det är ju liksom inte riktigt, hittills i alla fall, direkt kanske någon vildmarkskänsla. Men det är väldigt fint här, det måste man ändå säga. Nu kommer jag in i bokskogen. Och det är ungefär så trevligt som jag tänkte mig att det skulle vara. Det går alltså ganska tvära kast mellan att man är inne i spenaten så att säga till att man är ute på vägen. Så är det någon deltävling till Vätternrundan här nu idag också. Jag är ganska säker på att det här är leden som jag hade tänkt att följa, så även om det känns som att den borde gå där inne i skogen bakom mig. Den kanske går upp där snart. Ja, men det var som jag misstänkte. Leden gick längs med vägen här ett tag. Så det är inte så att jag missade någonting. Och nu svänger den av igen så att den går lite mer i naturen igen. Nu kommer jag egentligen till den bokskogen som jag faktiskt trodde att jag var i förut.
Men det här är liksom ett eget naturreservat som är inbakat i själva ekoparken. Så det ska bli intressant återigen att spana in den här bokskogen. Jag tycker att de här skogarna påminner om eukalyptusskogarna i Australien. Så det blir en väldigt exotisk stämning när man vandrar här. Så har man ju Vättern också precis runt hörnet också. Mycket fågelsång på det. Väldigt trevlig stämning här. Nu har jag tagit mig ut ur bokskogen och det var lite det som jag såg som höjdpunkten på den här turen. Så allting här efter, det är bara bonus egentligen. När man har kommit så här långt på vandringen börjar man förstå varför Omberg är så populärt. På en relativt liten yta ryms en imponerande variation av naturmiljöer och landskapet förändras hela tiden längs leden. Det är just den här blandningen som gör Omberg så speciell och till ett väldigt tacksamt område att ströva omkring i. Så det här var alltså Stocklycka hamn. Och nu svänger leden upp här mot Stocklycke, antar jag att det heter. Då var man en karta rikare. Jag har saknat lite grann faktiskt. Då har jag lämnat Stocklycke bakom mig, som är liksom lite som ett nav för Omberg. Men nu är jag ute på vandringsleden igen. En liten mus. Omberg är ju faktiskt ett berg och det märks på ett sätt att det är ganska mycket upp och ner som man inte riktigt är van vid utanför fjällvärlden. Annars är ju Sverige väldigt platt.
Så även om det inte är ett dramatiskt berg i det avseendet om man jämför med just fjällen, så är det i relation till dess omgivning ganska så dramatiskt. Omberg är inte bara en plats för ögat, utan här får även luktsinnet en upplevelse. Doften av ramslök dyker återkommande upp längs stigen. Ofta känner man den starka doften innan man ser själva växten. Ramslöken finns på många platser runt om på Omberg och är en av de växter som verkligen sätter sin prägel på området. Nu har jag kommit fram till den delen av vandringsleden där liksom berget möter Vättern. Och när man kommer fram till det här så kan man ju direkt säga att det ser väldigt läckert ut. Jag tror att bokskogen har fått konkurrens nu. Kanske det här är den bästa delen av Omberg. Vi får se. Jag trodde att den här delen av vandringsleden skulle ha lite mer närkontakt med Vättern. Men hittills så har det inte skett. Och det är inte så jättelångt kvar nu innan jag är framme vid Elvarums udde. Och det är där jag har planerat att slå läger. Och det ska vara vid närkontakt med Vättern i alla fall. Då ska man kommit ner så man är hela vägen vid sjön. Nu kan det inte vara långt kvar innan jag kommer fram till där jag enligt min planering ska slå läger. Och när jag har gått runt här idag så har jag spanat lite efter ställen man skulle kunna slå upp tältet på. Och det har inte varit många sådana där uppenbart bra platser. Men jag hoppas och tror att den här platsen kommer vara helt okej i alla fall. Det här blir ju jättebra tycker jag. Gott om plats att slå upp tältet. Vindskydd. Ska kolla om det finns ved också. Och precis intill Vättern. Och det är ingen annan här heller. I alla fall inte för tillfället. Så nej, jättenöjd. Tror inte det kunde blivit så mycket bättre. Toppen. Titta här också. Massor av ved. Så det är inte ett problem heller. Får man brasa ikväll. Tar och spanar in den närmsta omgivningen bara. Kanske tar en längre sväng om senare. Så nu är vi vid stranden nu. Tänkte jag ska spana in hur vattentemperaturen är. Och det var inte så jättevarmt. Så får se om det blir ett topp sen. Jag tog inte med mig några badkläder men det ska nog gå att ordna.
Väl framme vid dagens lägerplats börjar den vanliga rutinen med att sätta upp tältet och göra sig hemmastad. Jag får snart sällskap av 2 trevliga vandrare som också har planerat att spendera natten på Omberg. Vi får en trevlig pratstund och de bjuder på te och kaka innan de behöver vandra vidare. De vill hinna en bit till för att slippa få en alltför lång sträcka tillbaka till bilen dagen därpå. Med tanke på att det inte finns ett överflöd av bra tältplatser så hoppas jag att de hittade en fin plats att slå läger på. Lite senare på kvällen får jag ytterligare sällskap av en annan tältare. Med tanke på hur populärt Omberg är och att det är ont om bra platser att slå upp tältet hade jag faktiskt förväntat mig att vi skulle bli fler vid lägerplatsen. Omberg är en så kallad ekopark, ett begrepp som kanske låter mer skyddat än vad det faktiskt är. Det är statliga Sveaskog som äger marken och som har valt att avsätta delar av sin skog med höga naturvärden till ekoparker, där målet är att prioritera naturvård framför avverkning. Men till skillnad från ett naturreservat eller en nationalpark finns inget formellt skydd som garanterar att området bevaras. Hur väl modellen fungerar på lång sikt återstår att se. Hittade en solstol här så det var inte så dumt. Den låg bredvid vindskyddet. Jag ska ta och sätta mig nere vid stranden en sväng. Njuta av sista timman som solen är uppe. Kvällen avslutas stillsamt och bjuder på en vacker solnedgång över Vättern. Det blir en stund att låta dagens intryck sjunka in och landa. Och hittills har platsen verkligen inte gjort mig besviken. Imorgon fortsätter vandringen och det känns som att det fortfarande finns mycket kvar att upptäcka. Inne i tältet studerar jag kartan och planerar inför morgondagen för att sedan somna till ljudet av vågorna som rullar in mot stranden utanför. Då var man ute på leden igen. Fortsätta utforska Omberg ett litet tag till. Haft en väldigt bra natt. Sovit bra. Tog väldigt lång sovmorgon. Längre än normalt. Men det är helt okej eftersom jag inte har någon tid att passa. Så då är det lika bra att bara sova på.
Det dröjer inte många minuter innan jag når Storpissans naturreservat. Ett fint litet område, mest känt för en liten bäck som flyter igenom skogen, som slutligen skapar ett litet vattenfall och pissar ut sitt klara vatten ner i sjön. Det var ett rejält fall här. Alltså fall som min höjd. Jag trodde det skulle vara möjligt att komma ner så man liksom själva såg Storpissan eller vad det nu kallas. Ska se om man kan komma runt det, för här gick det inte att gå i alla fall. Okej, det verkar som att det är här man ska gå ner. Jäklar. Tycker inte jag verkar komma närmare än det här. Men man ser ju fallet lite grann där i alla fall. Nu går det rejält uppför. Väldigt trevligt ställe här. Det är väldigt mycket fågelsång också. Jag gör en liten avstickare till Marbergen här. Enligt skylten var det bara 400 meter. Ja, det där var en riktigt bra utkiksplats. Och det här är heller inte ett dumt ställe att slå upp tältet på. Så vid ett framtida besök så skulle det eventuellt kunna bli att man spenderar natten här. Och då kommer man få en riktigt grym solnedgång också. Den är nog svårslagen. Det är ett trevligt inslag på vandringen när en sån där liten krabat kommer och ska korsa vägen. Det uppskattas. Det börjar närma sig slutet av vandringen här nu. Och även om den här sista biten som jag vandrat på inte på något sätt är en dålig del av leden eller så har den egentligen ingenting nytt att erbjuda. Och det är liksom lite det som har varit Ombergs grej, tycker jag, att den har varit så varierande. Så det kanske ligger till dess last också lite grann, att man förväntar sig att det hela tiden ska vara någonting nytt. Men så är det alltså inte för tillfället. Jag hinner knappt avsluta meningen innan Omberg återigen visar vilken speciell plats det är.
Plötsligt lämnar jag skogen och kommer ut på ett litet kärr, där landskapet ännu en gång förändras helt. Här träffar jag en exalterad äldre herre som gärna vill dela med sig av ett fynd han har gjort. Det visar sig vara en orkidé som heter flugblomster. Blomman både ser ut och doftar som en stekel, vilket lurar hanarna att försöka para sig med den. När de sedan flyger vidare tar de med sig pollen från blomman och hjälper på så sätt växten att sprida sig. Nu är det tyvärr slut för Ombergs chans att bjuda på fler överraskningar. Vi är mer eller mindre framme vid bilen nu och det är dags att avsluta den här turen. Men tack så mycket för att ni tittade. Jag hoppas att vi ses i en framtida video. Hej då!